det är full kommers här på Skogmassmotor. Ja, det är det. Och det har varit hemskt mycket folk både igår och idag. Och det kommer säkert lika mycket imorgon också. Så att vi har sålt slut på mycket av som vi har tagit hit. Som vi har trott att vi skulle räcka i 3 dagar. Det räckte en dag bara. Så det har varit väldigt stor kommers. Alltså man kikar väl efter... Det här, jag är ju huggare själv, så jag letar ju efter små grejer som man kanske liksom inte har sett innan. Alltså små hjälpmedel som man kanske kan testa för att göra liksom vardagen lite bättre och lättare. Ser det tillräckligt spännande ut så ger man det ett försök och tar med det hem och kollar ifall det fungerar. Det är nästan som en tradition. De ska ha någonting med sig. Men vad är du tittar på själv? Ja, en kniv. Som man använder till. Det har jag inte kommit ifrån än. Vad är storsäljaren? Det är röjklingor och fällkilar. Det är det största. Det säljer vi hemskt mycket.